rikta fokus mot ett nytt stjärnskott. Ja, det är så underbart härligt att få äran att presentera Nova Miller. Så här ser hon ut i sin video. En ny stjärna på den svenska musikhimlen. På mindre än 4 månader har supertalangen blivit ett namn att räkna med på den svenska popscenen. Och säkert på den internationella så småningom. Hej Nova. Hej! Du har varit i Los Angeles, spelat din musikvideo. Du samarbetar lite med John Legend, men... Men när jag satte mig och försökte kolla vem du var igår så fick jag googla en hel del. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Stockholm. Mm. Jag är uppväxt i Nacka och jag är uppväxt i en musikerfamilj. Så jag har haft musik runt omkring mig hela mitt liv. Och nu är du 14 år gammal och känner att nu är det dags att göra egen karriär. Ja. Det är tidigt. Precis. Ja, men jag känner att man måste börja nu och jag känner att jag är redo. Jag har hållit på med musik hela mitt liv och det är någonting som jag verkligen vill. Mm. Tilde berättade om de här senaste 4 månaderna. Ja. Om du skulle addera lite där, vad har hänt? Ja, jag har haft en del shower också. Jag har försökt liksom utveckla så mycket som möjligt. Jag har skrivit massa låtar, eftersom att jag skriver låtar själv också. Mm. Jag har spelat gitarr, övat på gitarr, jag har dansat och jag försöker bara utveckla mig hela tiden. Men du, det här med John Legend, vad är det för något? Det är då min manager som har ganska bra kontakt med honom. Uh-huh. Så precis i början där, när vi träffades, så visade hon lite saker för honom när jag sjöng. Och när han var i Stockholm så fick jag komma backstage och träffa honom och så kollade jag på hans konsert. Mm. Sen mejlade han mig några dagar senare och sa att han jättegärna ville jobba med mig. Det är helt sjukt. Vad skönt att du sa det själv, för ja, det är ju helt sjukt. Det är galet. Vad tänkte du när du fick det mejlet? Jag blev helt stum. Han är en jättestor inspirationskälla till mig. Han är så grymt bra och det var liksom det var nästan som en liten chock för mig. Mm. Men nu är ni igång. Hur jobbar ni ihop nu då? Vi har tyvärr inte haft någon tid att verkligen sitta ner och skriva musik tillsammans. Mm. Eftersom att vi bor ganska långt ifrån varandra. Mm. Yeah. Men det kommer absolut hända snart i framtiden, så kommer vi säkert skriva massa låtar tillsammans. Du skriver egna låtar, har gjort det alltid, säger du. Vi ska få höra en av dem som heter Singing in the Rain. Ja. Och den låter ju, ja, men det låter som att man sjunger i regnet bara. Men så enkelt är det inte. Nej, jag är väldigt passionerad om att hjälpa ungdomar i min ålder med folk som blir mobbade till exempel. Och jag tycker om att skriva om sådana saker i mina texter. Så den här texten handlar om att man ska vara positiv, man ska tänka på det bra man har i livet och vara glad även fast det är en dålig dag. Vad har du för egen erfarenhet av den frågan, mobbning? Jag har blivit internetmobbad på en sida som heter Ask. Mm. Och det är verkligen inte roligt. Nej. Mm. Vad väckte det för känslor hos dig? Kan du beskriva det? Jag har ju alltid haft musiken att liksom ta ut min ilska på, kan man säga. Så jag har skrivit om det väldigt mycket. Jag har haft jättestöttande kompisar och familj. Mm. Så det har gått bra för mig. Det är bra och det är viktigt också att du skriver om saker och ting som berör människor, inte minst i din egen ålder. Det ska bli oerhört spännande att se dig framföra din låt här. Det ska bli jättekul. Går jag det redo?